ni sett dem förut? De envisa, visselpipande demonstranterna i Simrishamn. Det är otroligt. De har stått här i flera år nu, varje lördag, på torget i Simrishamn. I Skåne är det ganska tätt mellan sjukhusen, tätare här än på något annat håll i Sverige. Så är det ont om pengar och man måste spara, kan det ju finnas anledning att spara på något sjukhus här då. Och det är det de är rädda för här. Man har också stängt avdelningar och dragit ner på vården. Och det var när det drog ihop sig till beslut att stänga alltihop som demonstrationerna kom igång. Det var som sagt flera år sedan. Och sen har frågan bara växt. Om alla i Simrishamn vill ha sjukhus i Simrishamn, då ska väl Simrishamn få ha sitt sjukhus, annars är det ingen demokrati, säger man. Så det är vad det handlar om nu då. Demokrati. Till och med politiker har misströstat om det är någon mening att gå på möten och anstränga sig om allt redan är bestämt och toppstyrt och ingen bryr sig om folket. Jag förstår inte varför vi sitter ibland på nämnderna. Jag har tänkt på det nu i det här sista året speciellt. Då jag även har gått på mötena utan att vara tillhöra något parti. För jag tycker det är viktigt att lyssna på hur det här ärendet kommer att läggas fram. Och jag fattar inte att vi sitter där så många människor, för vi har ingenting att säga till om. Vad sitter man uppe i riksdagen för? Och vad sitter man uppe i ett landsting för? När det är egentligen bara några få som bestämmer. Här är sjukhuset det handlar om. Och Gerd Holm som kommer ut här jobbar på sjukhuset. Dessutom är hon vald till landstinget för Socialdemokraterna men har lämnat partiet av besvikelse över partiets inställning till sjukhusrationaliseringar. Jag skulle aldrig kunna gå på gatorna i Simrishamn om jag röstade för sjukhusets stängning, säger hon. Och hittills har de väl vunnit striden om sjukhuset, fast striden fortsätter. Sjukhuset är ju inte stängt ännu. Och de ledande i landstinget säger också att det ska nog inte stängas heller, inte helt och hållet. Fast kanske minskas och bantas utan medicinakut till exempel. Till slut rationaliserar man väl bort alltihop då, säger de till varann på gatorna där i Simrishamn. Så det är vad de tror nu. Politikerna tror de inte på. Det är där skon klämmer. Så nu har de dessutom satt igång och försökt köpa sjukhuset. Sålt aktier på stan för 500 kronor styck, göra privatsjukhus istället. Och 6000 Simrishamnsbor på gatan här satsade 500 kronor vardera. Det är mycket pengar för många människor i en så liten stad och i ett så osäkert projekt. För landstinget hade väl inte i första hand tänkt sälja sjukhuset, även om de nu under intryck av alla protester satt till en utredning. Så nu står de då på torget varje lördag och visslar. De har 300 000 kronor i kassan för att köpa ett sjukhus som troligen inte är till salu. Och ett grundmurat misstroende mot allt vad politiker heter. Det finns ingen demokrati, säger de. Vi har ingen demokrati. Vi har ingen demokrati, för det är bestämt. Vi kan lägga ner krafter på detta ju. Det är ja, men du var ju med i Socialdemokraterna i landstinget. Ja, det var jag. Brydde de sig om vad du sa då? Nej, det gjorde de inte. Och jag hade det mycket jobbigt i ett par år, därför jag gick inte med på det här att sammanslå sjukhusen. Mm. Jag var ensam och gick emot dem. Så jag har haft jobbet sen november. Var du den enda socialdemokraten som var emot eller? Det var det. Ja. Men det kändes jobbigt. Men jag kände att det var ett rätt beslut. Och du hade inget inflytande alls? Nej. Absolut. De lyssnade inte på det? Nej. Hur många är det som bestämmer? Ja, bland socialdemokraterna är vi 35 i vårt landsting. Men hur många som bestämmer egentligen? I landstinget så kan jag väl säga att det är Sven-Erik Bergqvist som bestämmer. En man? Ja. Och de övriga bryr sig inte om? Nej, de får följa med beslutet. Den utpekade starke mannen, Sven-Erik Bergqvist, har vi träffat förut. Då sa han att han trodde sjukhuset skulle vara kvar, om än i mindre skala, utan medicinakut exempel. Och naturligtvis håller han inte med om att det är han som bestämmer ensam. Då skulle jag aldrig vilja ha det här jobbet, säger han. Men frestas man tillägga, i Sverige ska man svara så. Även om man nu skulle ha makt ska man inte säga det öppet. Viktigare kanske, fritidspolitikerna och människorna i stan upplever det så. Det är inte demokrati. Ja, det är lätt att säga att hon har fel, Gerd Holm. Därför valrörelsen har ju börjat nästan. Vi ska ju rösta snart, det är klart vi har demokrati.
Men samtidigt, hon är långt ifrån ensam. Det är många Sverige över som säger så här, demokratin fungerar inte. Oroliga svenskar håller seminarier och diskussionskvällar. Det har till och med tillsatts en statlig utredning för att utreda om demokratin i Sverige har allvarliga brister och vad man ska göra. Journalisten och författaren Björn Elmbrandt skrev en bok om det här som heter De där uppe och de där nere och klyftan de emellan då, varför det inte fungerar. Och efter den boken som det sades att regeringen tyckte man måste utreda det här också. För det är ju så med demokrati att man får ju inte gratis precis inte någon makt att säga till om något medinflytande. Man måste ju engagera sig. Redan där är det första problemet. Färre och färre är med. Och de som sen engagerar sig, de tycker inte att de vill vara kvar. De hoppar av. Det är alltid någon pamp som har bestämt allting från början redan i alla fall. Och det här är en farlig utveckling. I reportrarna ikväll ska vi åka med Björn Elmbrandt till lite olika ställen i Sverige och se vad svenskarna tycker om demokratin i Sverige. Trots att vi har svårt att sortera våra intryck från television och andra medier om vad som händer i Sverige och i världen, jag tror faktiskt det har hänt någonting. Jag tror det har hänt någonting med den svenska demokratin. Och ja, så börjar han ett 2 timmars möte under den föga inspirerande rubriken Demokratin har kommit lite på mellis, vilket väl då ska vara en förkortning för mellanhand kan man gissa. Det är på en folkhögskola i Piteå det här. Och arrangören hade räknat med att det skulle komma ett 20-tal personer. Man hade bara haft en liten annons i lokaltidningen. Och den lilla salen där man hade tänkt vara hade tack och lov en vikvägg, så den fick man snabbt vika ut. Och så fick man ställa ut fler och fler stolar. Men människorna bara fortsatte välla in. Så till slut fanns det ingen chans att rymmas längre. När man istället för 20 hade blivit 70 så var det bara att byta lokal. Och sen kom det ändå fler bekymrade svenskar, unga och gamla, allvarligt oroliga för att demokratin i Sverige höll på att gå överstyr. Björn Elmbrandt publicerade för några månader sedan sina tankar om bristerna i den svenska demokratin i en bok. Och sedan dess har han bjudits in till ställe efter ställe i Sverige för att prata, och det är likadant överallt, säger han. Det blir alltid fullsatt. Det kommer alltid många fler än vad arrangörerna har väntat. Oron över hur demokratin urholkas i Sverige tycks vara mycket större än vad de styrande har insett, säger han. Klyftan mellan dem där nere, det vanliga folket. De som enligt definitionen på demokratin ska vara de som slutgiltigt bestämmer hur vi ska ha det. Och de där uppe, eliten, de som fattar beslutet. Den klyftan tycks bara bli mycket större. Han ritar på ett blädderblock hur det var en gång, för inte alls så länge sedan. Eliterna, de som bestämde, är tydligt urskiljbara cirklar. Det är de politiska partierna, de intresseorganisationerna, LO, SAF och så vidare. Och ibland går cirklarna i varandra för de har gemensamma intressen. Men folket, som har ritat så långt ner att man inte ser det, de litade på att de där uppe företrädde deras intressen. Idag har dock eliterna där uppe smält samman i ett enda stort moln, som har mer gemensamt med varandra än med folket. De där uppe lever gott och har feta fallskärmar till hand som de skulle misslyckas. Eliterna kommunicerar mycket med folket, talar om hur det ska vara, men de hör inget där nerifrån. Det finns en arrogans här uppe, att man vet hur saker och ting ska lösas, att man vet vad som egentligen i grunden människor önskar sig. Men jag tror också att värderingarna kring demokratin också har förändrats. Jag tror att det finns i den liberala politik, nyliberala politik kallar man ibland, som har vuxit fram på senare år, finns ett anti-intellektuellt drag, ett deterministiskt drag. Determinism, det kallar man för ödesbestämdhet. Man tror på att det ska gå på ett visst vis. Och är man determinist, tror man att utvecklingen är ödesbunden, det måste bli på det här viset, så är det ju inte så intressant att diskutera och argumentera för sin sak. Men jag tror också att det är en del, den här arrogansen också har växt fram ur en slags vanmakt från politikerna själva, centralt i Stockholm. De kan ju inte säga att de inte har samma makt och inflytande som förut, för det är ju ingen som väljer om dem igen. Utan de måste låtsas lite grann att de har en styrka, att de har en självständig förmåga att fatta beslut. Och ju detta kanske också växer den här arrogansen att nu måste vi fatta de här besluten även om ni inte gillar dem. Det finns alltså, menar jag, i Sverige en dubbel vanmakt. Både de människor som
finns nere i systemet och som känner sig överkörda, de där uppe. Ja, det må ju vara att den globala ekonomin har kringskurit politikernas makt. De kan inte fatta vilka beslut som helst för att flytta fabriken och kapitalet någon annanstans, kvickt som ögat. Så i många frågor får man snällt göra som marknaden vill. Det må ju vara. Och det må ju också vara att många beslut har flyttats till Bryssel. Man kan inte bestämma hur man vill, för EU har redan bestämt det. Det må vara. Men det finns ändå väldigt mycket kvar. Och man skulle väl, det brukar säga så, kunna gå in i ett politiskt parti och påverka inifrån. För där ska väl finnas en öppen dialog mellan de där uppe och de där nere. Det är bara det att fler och fler hoppar av politiken och färre är medlemmar i något politiskt parti. En bild av detta är ju att för några år sedan, när man mätte detta, så var ungefär 2% av svenska folket medlemmar av ett politiskt parti. Idag lär siffran vara 1% eller kanske till och med mindre än så. Det lär enligt en uppskattning som gjorts av Svenska Dagbladet fattas 20 000 personer för att fylla förtroendeuppdrag i det demokratiska systemet, i kommuner, i landsting och på andra ställen. Visst är demokratin i fara när så få är engagerade. Det kommer man ju inte ifrån. Det är ju alldeles för få som är engagerade i partiet. Vad sa han, 1%? Ja, däromkring. Ja, och jag menar, det är ju ingen demokrati. Det är ju inte folket då som tycker till. Det är oroväckande vad som håller på att hända. Demokratin. Besluten är ju inte alls förankrade i, inte i någon grupp. Varken i arbetarklassen eller i medieklassen, när du får använda de här grupperingarna. Utan de fattas bara tvärt på skivans ut och så verkställs en vekande på, så två månader sedan får de ta tillbaka det. För då fungerar det inte. För då blir det för mycket protester. Eller hur? Men det är det kortsiktiga tänkandets tid. Och det är mycket den här tänkbasen på varje kväll på nyheterna, det här med börsen. Det är väldigt intressant för folk. Och veta det, att New York-börsen har sjunkit 0,1%. Åh jävlar, va? Tänk så intressant. För de som verkligen kämpar och har det jävligt alltså. Va? I Gullspångs kommun bor drygt 6 000 människor. Och här strider Hova med Gullspång om att vara maktens centrum. Sålunda är kommunkontoret delat i två. Hälften i Gullspång, andra halvan i Hova. Men Tommy Skogsmo är inflytting. Och han brydde sig inte om gamla strider när han lät sig väljas in i kommunfullmäktige. Han ville bara vara med och påverka sina barns skola. Fast istället fick han sig själv en lektion i politik från insidan. Jag tror inte på partipolitik längre. Jag blir en stor koloss av allting. Det är business. Den känslan har jag. Faktiskt. Då blir det en egen klass, kan man säga. Politiker. För några månader sedan avsåg han sig uppdraget. Jag funderar ju över ett halvår innan jag avsåg med alla uppdrag. Och det var då jag kom på att det handlade om min själ. Det var då jag kom på det. För man väger för emot. Man känner sig som en svikare, för om det inte fungerar som man tycker och bör att det ska vara. Om man märker att andra har samma åsikter, så bör man ju kämpa. Man var ju faktiskt folkvald, och därför så får man liksom för de som har trott på en ställa upp, va. Men när man känner det att man inte, att det är något fel, va. Hur kan man gå och sno från andra? Liksom särskilt när det ser så jävligt ut som det gör. För det är de här honnörsorden då, vi måste tänka på barn och gamla och allt det skitsnacket, vet du. Va? Och sen gå direkt in då och plocka oss och gå på krogen. Det är fint. Vi känner för att vara ärliga, svenskarna. Men de sista 10-15 åren så har ju där verkligen tummas på det. Nu är det nästan lite legalt att hålla på nya, va? Och det är det man funderar på om de liksom politiker hjälper till. De hjälper till att göra det legalt. Genom att de kan klara sig väldigt lindrigt om de snor pengar ifrån de allmänna medlen.
Och det är liksom... Det är så skandalöst, det är helt gränslöst alltså. Har de lokala politikerna makt? Ja, de tror nog det i alla fall. Vi söker upp kommunens ledning. Här sitter de och bestämmer. Kommunstyrelsen i Gullspångs kommun. Och kommunalrådet demonstrerar hur å ena sidan är han som är ordförande. Å andra sidan är inte han heller längre så säker. Den rent kommunala demokratin fungerar ju väl tycker jag. Sen finns det väl beslut som kommer uppifrån som vi måste finna oss i. I de frågorna tycker jag att demokratin icke fungerar. Men nu, vem är det som har makten då, egentligen? Jag tror inte att det är någon som har det. Det är som är otäckt, alltså. Vi bara hänger med. Det har börjat rört sig själv hela hjulet, vet du. Och vi bara hänger med. Det finns ingen... Ja, det är klart, det ska... Det, makt, va, det har vi då, de här storföretagarna, ledarna för det. Men ändå, det är inte makt det heller. Ja. Det tål att tänkas på. Eller hur? Många bekymrade medborgare som kommer till en diskussionskväll om demokratins brister har tidigare varit politiskt aktiva. Åtminstone medlemmar i något parti och minns hur det var en gång. Det ser jag bara hemma i byn när vi har då våra politiska möten. 5-6 stycken, årsmötet var vi 7 stycken på. Och hur brukar det vara då? Jag minns när jag växte upp som barn och så var det just politiska samtal hemma hos mina föräldrar och det var stora träffar i byn i samlingslokalen och det var väldigt höjd och väldigt djup också på debatten. Den var liksom inte så slätstruken som idag utan det var verkliga brytningar av meningar och åsikter. Och som barn så var man ju alltid intresserad av att liksom höra. Var det någon mening med debatten då? Var det någon som fick reda på vad ni tyckte och beslöt därefter? Ja, absolut. Det upplevde jag att det var. Och det är det inte idag? Nej. Och det är alldeles för långt till beslutsfattarna. Och vad blir den sammantagna bilden då? Med partier som är som tomma skal. Med många politiker som känner att de inte var med längre, för man kan säga till dem i alla fall. Med ett gäng högst upp som är proffsiga och smält ihop med byråkratin. Och inte lyssna på folket där nere. Ja, slutsatsen blir väl att man måste liksom börja om från början igen. Och jag tror ju att det här systemet kommer, eller de systemfel som finns, kommer inte i huvudsak att kunna förändras som en följd av förbättras, som en följd av någon insikt, plötslig insikt och i form av nådegåvor ifrån de politiska eliterna, utan jag tror att människor måste ta saker och ting i egna händer och ställa krav och då kommer det att ske en förändring. Men jag tror att vi ska inte tro på några plötsliga radikala hugg liksom, utan jag tror det är en gnetig och långsam diskussion. Det är ingen revolution som behövs. Det är, ja, lite små revolution kan väl behövas på en del punkter, men ja, för du kan väl inte räkna med att det lilla gänget utav toppolitiker som bestämmer medvetet backar och det börjar dela med sig makten. Nej, utan jag tror att makt måste erövas av människorna. Det måste komma insikt om de här sakerna nerifrån så att säga, om det hela ska förändras. Sen kanske insikten sprids även där uppe. Ska man avskaffa partistödet kanske? Var det någon som undrade i församlingen i Piteå. För 1,3 miljarder kan man ju få en väldig massa saker. Och det är vad partierna i Sverige kostar. Tog man bort det? Ja, då måste de hitta på något annat, göra något. Ja, alltså frågan som har ställts och som naturligtvis ställs är om det här väldiga partistödet, om det fungerar som någon slags amfetamin åt politiken och partierna. Att man alltså drogar ner sig och glömmer det verkliga uppdraget, nämligen att människor ska organiseras. Man ska vara någon slags företrädare för många människor som ska delta i politiken. Och jag är lite kluven i den här frågan. Om det är så att du plötsligt skulle avskaffa det här partistödet så är jag rädd att vi får en amerikansk situation. Där du
få riksdagsmän och partier som är företrädare, öppet är företrädare för Coca-Cola eller IBM eller General Motors. Fast trots partistödet sådant kan man hitta i Sverige i alla fall. Den moderate riksdagsmannen Per-Richard Molén betaltes av SCA för att bevaka deras intressen i riksdagen. För det åtalades han, bestickning kallas det, muter alltså. Men han frikändes i domstolen. Före rättegången upprepade han vad alla tycks säga numera från de minsta fritidspolitiker i riksdagsmän. De har ingen makt, så det spelar ingen roll då att han betaltes extra av ett privat företag. Det finns inga möjligheter för en enskild riksdagsman att påverka någon hantering i riksdagen. Men det är bara, det åklagaren menar att du kan ha gjort. Ja, det är därför jag också säger det, att regionåklagaren är ute på lite galna vägar. Det beslutet som där han friades i hovrätten, det tror jag är väldigt problematiskt. För det innebär ju någon slags klarsignal till riksdagsmän att nu inför det här personvalskampanjen, personvalsinslaget som kommer att vara i riksdagsvalet och kommunalvalen i höst, att gå ut och ragga ekonomiska bidrag med liksom uppmaningen att den som betalar till mig, han kan också få vara med och få inflytande. Och det där tycker jag är väldigt obehagligt, va? Och jag tror alltså att sågar du av partistödet så accelererar du en utveckling där den politiska kulturen i Sverige förändras i en mer korruptiv riktning. Glöm inte att överallt i Europa, i varenda land ute i Europa har det funnits de gångna 5-6 åren korruptionsskandaler som har handlat om bidrag till de politiska partierna, bidrag till politikernas kampanjer, där de här bidragsgivarna ställt villkor i form av upphandlingar, offentlig upphandling, köpa flygplan eller vad det nu har varit för någonting. Och varför skulle vi vara på något sätt lite unik, liten avkrok av Europa som, där vi består av hederliga människor med väldigt mycket mer integritet? Så jag är rädd för det här med pengarna som nu kommer in i politiken och pengarna som redan finns i form av de här lobbyistfirmorna som på kommersiell basis bjuder ut sina påverkanstjänster. Jag är rädd att, inte idag kanske, men om några år, att vi har skapat en kultur där pengar förekommer under bordet. Att man köper och säljer så att säga politiska beslut. Den som inte själv kan ta sig fram, få sin röst och sina åsikter hörda, den anlitar en lobbyist. Säg att ett företag upptäcker att man diskuterar en ny lagstiftning som får direkta konsekvenser för det företaget. Den som har råd kan få hjälp att få sina åsikter hörda. Jag hävdar i varje fall att den inte är till skada till demokratin. Är det något så är det till fördel. Därför att lobbyism och påverkan kan innebära att beslutsprocessen tillförs ny kunskap, ny kompetens och konsekvensbeskrivningar som politiker av naturliga skäl inte alltid besitter. Den som bara kan betala kan få råd hur man tar sig in i maktens korridorer. Få hjälp att känna vart vindarna blåser. Det är det politiska spelet han är proffs på. Vad vi kan göra är att hjälpa dem att tala om vilket budskap är politiskt intressant. Vilka personer intresserar sig för den här frågan. Vid vilken tidpunkt i beslutsprocessen finns det anledning att försöka framföra din åsikt. Men det är aldrig jag som springer runt i riksdagshuskorridorer eller kommunhuset och tar en politiker i kragen och säger: hörru du, min uppdragsgivare, han tycker minsann så här. Vilken trovärdighet skulle jag ha? Inte en dugg. På Gullers grupp informationsrådgivare AB är de 11 anställda. Flera har varit journalister. Flera har haft toppposter i Folkpartiet. De tar 10 500 om dagen för ett uppdrag. Ge mig då något exempel på något beslut ni har varit med om att förändra. Jag kan ta ett exempel som berättades för mig i Bryssel. Där man... Ja, men som ni har gjort. Ja, men det här i Bryssel är rätt bra. Så tillvida att där välkomnar man lobbyism. För därför där säger man så här. Den här byrån berättar inte offentligt vilka uppdrag de har eller har haft. Det är så att säga konfidentiellt. Men tiden, hur lång tid... Ja, det är betydligt längre än vad en riksdagsman normalt tar för att sätta sig in i en fråga. Inledningsvis skulle vi behöva en 3-4 dagar. Det är inledningsvis. Ni skulle läsa in er också.
att läsa in oss, att göra en övergripande bedömning. Men ibland är det ju rätt lätt att bilda sin uppfattning. Ibland tar det lite längre tid. Man måste prata med fler människor, man måste gå djupare tillbaka i riksdagstryck, i förarbeten. Studera vad som har sagts på politiska kongresser, politiska stämmer. Möjligen gå tillbaka och se vad har media skrivit om den här frågan om de har gjort det. Som sagt var, skickligheten är att känna vem som kan påverka vem, vindriktning. Makten i sig idag ligger på så många håll. Det var mycket tydligare förr. Man talar ju om särintressen idag. Det finns så oerhört många olika grupperingar som vill framföra sina synpunkter och påverka besluten. Och det är därför det blir så tungt och svårt för politiker att informationsmängden ökar, allt blir mer komplicerat och många fler intressen. Så kan man få hjälp att komma in i maktens korridorer. Om makten nu finns här. Det är så här riksdagen visar upp sig en gång om året. Det är pompa och ståt. Det gäller att inge respekt för den lagstiftande församlingen i konungariket Sverige. Men vad vet de 349 riksdagsledamöterna egentligen om besluten som de fattar? Läser de till exempel alla lagförslag som regeringen lägger fram? Nästa vecka ska ju riksdagen fatta ett beslut om EU:s nya grundlag, det så kallade Amsterdamfördraget. Det innehåller allt från nya lagar om arbetsmarknad, brottsbekämpning, invandring och säkerhetspolitik med mera. Ja, jag har inte läst hela propositionen. Det vore att ta i. Däremot har jag läst väldigt mycket. Du har inte läst hela den? Nej, jag har inte läst hela den här. Det har jag inte gjort. Amsterdamfördraget ligger där, alltså EU:s nya grundlag. Har du läst hela den propositionen? Nej, det har jag inte gjort tyvärr. Jag har läst tidigare utifrån diskussionen, utifrån de förhandlingarna som har varit tidigare, och jag vet vad det handlar om. Men just den där utgåvan har jag inte läst, nej. Har du läst hela Amsterdamfördraget? Nej, det har jag inte gjort, men däremot har jag under ett och ett halvt års tid sysslat med det kanske någon gång i veckan medan det växte fram. Så jag tror att jag har en hygglig bild av vad det innehåller. Men du har inte läst hela proppen? Alltså. Jag har inte läst hela proppen, nej. I Danmark blir det folkomröstning om saken. Men i Sverige litar vi på att våra politiker läst på ordentligt så att de fattar rätt beslut. Men å andra sidan är det nog ingen som har tid och möjlighet att läsa alla lagförslag som regeringen lägger fram. Det senaste året har det varit betydligt fler än tidigare, berättar Merja Tymonen, som ska se till att alla riksdagsledamöter får de nya lagförslagen. Och för att visa vad hon menar så plockar hon fram propositionerna som regeringen la fram under några dagar i mars. Vi räknar och räknar och kommer fram till att det är nästan 50 stycken. Här har vi ny körkortslag, publikation på 170 sidor, aktiebolagens organisation, 407 sidor. Polisens register, 259 sidor. Ändringar i konkurrenslagen, 100 sidor. Följdlagstiftning till miljöbalken. Jag skulle kunna stå och hålla på här länge, och ni ser ju själva, det är tusentals sidor som riksdagsledamöterna har 2 veckor på sig att läsa igenom. Ja, enligt min mening är det helt oacceptabelt. Nu i mars i år så har vi fått på några dagar ett 50-tal regeringsförslag, propositioner. Och det är klart att det finns hög kapacitet i riksdagen, men att man på 2 veckor då ska kunna ta fram motioner på 50 förslag är inte rimligt. Fungerar demokratin då här i riksdagen? Det är klart att demokratin fungerar i den enkla meningen att svenska folket har valt dem som sitter här och att besluten fattas efter att man har röstat om det. Men det är klart att det fungerar inte något vidare om det är så att förslag som läggs till riksdagen inte kan behandlas ordentligt. Och det är svårt att göra med 50 förslag på ett par veckor. Och han får medhåll av alla vi träffar i riksdagshuset. De berättar att de bara läst en handfull av de nästan 50 lagförslagen.
Det här är de som jag hade ambitionen att läsa innan motionstiden gick ut. En del har jag läst, en del har jag skrivit motioner till, men väldigt många har jag varit tvungen att lämna. Men vad har du läst då? Är det en tiondel? Femtedel? Jag har ögnat, alltså det är svårt att säga läsa. Ögna har jag kanske gjort en femtedel eller någonting. Men ordentligt läst, det är väl snarare en tiondel, tippar jag på. Här ligger det, vad är det? 10? Här ligger det 10-12 propositioner ungefär. Så kommer det ju nya hela tiden. Och av de här har du läst då? Ja, just de här är inte så rasande många faktiskt. Ingen av de här har jag faktiskt läst. Här skulle talman Birgitta Dahl medverka, men hon har inte lust. Hon är missnöjd med ett program som reportrarna gjorde för nästan 2,5 år sedan. Så då får vi väl lyssna till vad hon sa i nyheterna för några månader sedan. Den situation vi har nu, den är faktiskt inte acceptabel, därför att det blir omöjligt att hinna med både arbetet i utskott och debatter och beslut i kammaren, och för ledamöterna enskilt och som representanter för sina partier att arbeta med motionerna på ett sätt som är anständigt och bra för riksdagens förmåga att ta bra beslut. Man kan nog fortsätta hela högen ner om du vill. Det... Är det demokrati? För detta borde väl ändå uppfattas som demokrati. Du ska fatta beslut om den här frågan. Jo, men visst, teoretiskt sett är det ju demokratiskt. Jag har ju teoretiskt sett så kanske jag kunde hinna läsa igenom allt det här och göra ett bra jobb. Men jag är ju inte mer än människa, och det är ju ingen riksdagsledamot. Så frågan är om det är demokrati i praktiken. Men det betyder att du kan inte garantera att du fattar rätt beslut, alltså att du kan stå för det, de beslut du fattar gentemot väljarna? Nej, på ett sätt skulle man kunna säga det faktiskt, därför att just att tidspressen blir så enormt stor. Alltså, i realiteten är det så att man har koll på sitt eget utskott, och så litar man på att partikamrater har koll på andra frågor. Och det där är principiellt, tycker jag, ganska tveksamt egentligen, eftersom det innebär att man fattar beslut som man är personligen ansvarig för, men man faktiskt inte riktigt är säker på att man själv har tagit ställning till varje enskild sak. Vad säger regeringen då? Här är ett av statsråden. Annika? Jag tror inte att det är bra att det kommer många propositioner på en gång. Men det är ju orsakat av många olika typer av regler och situationer som leder fram till det. För den proposition som jag själv har lämnat, eller som regeringen har lämnat, som är från mitt område till riksdagen, den kommer vid den här tidpunkten som en konsekvens av en process som sattes igång 1995. Och det har man alltid kunnat räkna ut att det skulle bli ungefär nu. Jag har men nästan 50 propositioner under 3 dagar. Nej, det är inget bra. Det tror jag inte någon tycker är bra eller tillfredsställande. Det måste man naturligtvis försöka förändra. Det här är en annan bild av konungariket Sverige. Ni minns väl jordbruksministern Margareta Winberg och filmstjärnan Brigitte Bardot på barrikaderna i Bryssel för ett par år sedan. Det var då de protesterade mot plågsamma djurtransporter. Och EU fattade sitt beslut, men det blev inte som djurvännerna hade tänkt sig. Men nu ska Europarådet besluta om en konvention för skydd av djur vid transporter. Den kommer att ligga till grund för nya EU-direktiv. Och naturligtvis ska de berörda organisationerna och myndigheterna få vara med och tycka till. Utkast i ändring av Europarådets konvention om skydd av djur under internationella transporter. Det här är ju en jätteviktig remiss. Där har ju svenska jordbruksministrar stått på barrikaderna i Bryssel och kämpat med Birgitte Bardot och andra. Och sen då när vi får ett förslag som vi har möjlighet att yttra oss på, har vi 4 arbetsdagar att gå igenom det. Detta är inte ett, utan det är till och med 2 förslag. Skrivet på byråkratisk engelska. Working Party for the European Participation of the Multilateral Consultation of Parties to the... Bara första meningen gör en matt. Då. Och sen så är det skrivet sida upp och sida ner på det här sättet. För oss som handläggare har vi en viss vana att gå igenom det. Men våra medlemmar som är förtroendevalda, där tar det förmodligen en bra stund bara att förstå vad en mening betyder. För det är skrivet på så knepigt sätt. Du översätter inte det här innan du skickar det vidare? Nej, det finns inte den minsta chans för inte tid. Och det är inte vilka detaljer som helst.
Det handlar om hur många djur som ska få transporteras. Hur av- och pålastning ska gå till. Hur ofta de ska få vatten. Och vilka smittskyddsregler som ska gälla. Och vilket ansvar förarna har med mera. Det är mycket detaljerade regler för varje djurslag. Och på 4 arbetsdagar ska han kopiera allt och skicka iväg till Veterinärförbundets olika föreningar runt om i landet. Sen ska de ta ställning till förslaget och skicka sina svar till Johan Bäckfris. Sen ska han väga alla synpunkter mot varann och formulera ett genomtänkt svar som ska gå att förankra bland de drygt 2000 medlemmarna i Veterinärförbundet. Ja, vi klarar av att hålla remisstiderna, men vi klarar inte av hela processen. Så att det blir väldigt urvattnade svar. Och ibland hinner vi inte svara alls. Utan då får vi bara kommentera att det här är för kort tid och vi har inte hunnit svara på den tid som har givits. Och det tycker jag är helt otillfredsställande. Det känns som en skendemokrati att få en remiss men inte ges möjlighet att arbeta igenom den och svara på ett bra sätt. Och runt om i landet protesterar Veterinärförbundets olika föreningar. Ja, jag har många exempel här. Här till exempel inledningsvis vill vi från BVF, det är besiktningsveterinärföreningens sida, framföra en protest över de korta handläggningstiderna, 2 arbetsdagar. Inom BVF har vi inte ens hunnit få ut remissen till hela styrelsen. Så har vi här ifrån hästsektionen som organiserar hästveterinärer. Dessa texter avhandlar ur djurskyddssynpunkt mycket viktiga frågor. Det finns inte en möjlighet att ge ett väl genomarbetat svar på 2 dagar. Hela materialet är dessutom direkt kopierat på engelska utan kommentar. Det är inte bara den här remissen det är bråttom med. Sen förra sommaren har remisstiderna från Europarådet och EU blivit extremt korta. Förut var det remisstider på ett par månader. Nu handlar det om några dagar, upp till max ett par veckor, säger han. I början så var det 17 arbetsdagar, men det var å andra sidan en remiss på över 100 sidor skriven på engelska. Sen kommer nästa 15 arbetsdagar från slutet av juni till mitten av juli när inte en kotte är här utan det är semestertid. Sen kommer 3, 6, 9, 4, 6 arbetsdagar. Och det här klarar inte vi av att svara på ett bra sätt. Och det är inga struntsaker i frågan om, utan det är ju viktiga ämnesområden. Det är naturligtvis inte tillfredsställande med korta remisstider, men ibland är ju en kort remisstid ett bättre än ingen alls i alla fall. Alltså, är det bra demokrati? Nej, men man måste ju, jag menar, vi lever ju i en verklighet. Och om vår möjlighet är att, så att säga, antingen ha en uppfattning som vi har haft några dagar på oss att förankra eller att sitta tysta och inte ha någon uppfattning alls, då är det ju inte säkert att det mest demokratiska är att Sverige håller tyst. Utan då kanske det är bättre att vi ändå har använt möjligheten till en kort remisstid. Ja, men det finns ju ingen möjlighet att tycka någonting. Kommer du agera på något sätt för att förlänga de här remisstiden? Jag har inte, alltså ingen har någonsin tidigare väckt frågan om att det skulle vara det som jag borde använda min huvudsakliga energi åt. Självfallet är det så att i varje enskild fråga där vi tycker att remisstiden är för kort så protesterar vi mot det. Men det har ju inte hjälpt då tydligen. Ibland hjälper det och ibland hjälper det inte. Det här är Sundsvall, en kväll för inte så länge sedan. Kapellet spelar för döva öron, det finns ingen alls i restaurangen. Men kom in här bakom så ska ni se. Det handlar om problemen med demokratin i Sverige. Och som vanligt fullsatt, stolarna räcker inte till. Det finns en utbredd oro i Sverige, uppenbarligen. Kan man inte göra något, är det många som säger. Aktivera folk, det går ju inte bara att vända politiken ryggen. Ökade möjligheter till kommunala folkomröstningar brukar Björn Elbrandt svara. Det handlar om en fråga då bara, det aktiverar folk. Det kan tjäna som en sorts träningsläge för att ge sig in i politiken på allvar. Och många har också försökt få till stånd folkomröstningar. Här är vi i Ludvika, vid en liten badsjö alldeles bredvid stadskärnan där man ska bygga väg. Ja. Vi står nu på en av rivningstomterna, för här kommer vägen att gå precis och snedda över kärnen mot på andra sidan där mellan husen. Så att den kommer alltså fylla i
Kärnan försvinner eller? Nej, del av en 10%, 20% av spegelytan kommer att täckas av vägbanken. Och sen kommer man att fylla ner till botten och naturligtvis det blir mycket mera. Den här vägen är inte alls bra för miljön. Det är mycket dåligt för luften framförallt. Och det, vi har bullerstörning och hela projektet är miljövidrigt. Den fortsatta vägdragningen kommer gå mellan centrum och villaområdena. Ja, alldeles nära höghus också. Och skolan här, som man just snyggat upp för en bra slant, kommer att få vägen alldeles utanför knuten. Den går inte att använda som skola därefter. Och vissa hus får man riva helt. Men den där gula kåken där? Den kommer att rivas. Ja. Den är redan inköpt, inlöst. Så att den kommer att rivas och nästa kåk kommer också att rivas. Det har varit en lång och hetsig diskussion i Ludvika om den nya riksvägens dragning. Men kommunfullmäktige beslutade att riksvägen skulle gå här. Socialdemokraterna, som har majoritet, och Moderaterna röstade igenom förslaget. Gruppen som kämpade mot riksvägen fick därefter sin första lektion i praktisk politik. Det finns ju S-ledamöter i nämnder och fullmäktige som kommer fram till mig och säger att fortsätt att kämpa. Trots att de har beslutat att de vill ha vägen. Visst. Därför att men vad kan de inte göra någonting inom sina partier? Men så är det ju inom de flesta partier att man undertrycker oppositionen. Man har en enad front utåt. Och det bestämmer man ju sig innan hur gruppen ska rösta. Och sen röstar gruppen. Ja. Och den som inte röstar så, den försvinner. Om man inte viker sig så är det lämpligt då att man ersätts av en ersättare. Och det kan man se på röstningslistorna för de beslut som har varit kritiska här för den här riksvägsfrågan i Ludvika. Att sjukfrånvaron och frånvaron överhuvudtaget har varit mycket stor. Så det är massa politiker som har varit emot fast inte fått vara med och rösta alltså? Som har valt att inte rösta. Det är precis som verkligheten ser ut i fullmäktige idag, ja. Det är definitivt så. Och jag kan bara beklaga att det är så, för det som du är inne på, det är inte i demokratins intresse. Det är mer en uttryck av en maktstruktur än det är av en demokratiskt samhälle. Kravet på en kommunal folkomröstning kom upp helt hastigt. Och de var inte många som gick runt med listor i Ludvika centrum heller. Listorna lämnades in till kommunen och vi går dit för att titta på dem. Den nya kommunallagen säger att 5% av kommunens röstberättigade ska skriva på för att man ska kunna kräva folkomröstning. Och eftersom det bara bor 28 000 människor i Ludvika kommun, det behövs inte som oöverstigligt många namn innan kommunfullmäktige måste behandla frågan. Så arkivarien gräver i lådorna för att hitta de nogsamt sparade listorna. Ja, det är över 3100, och det som är intressant tycker jag är att man har namnförtydligande, både signatur, namnförtydligande och adress. Så man får definitivt tala om, ja, man måste stå för den uppgiften. Det är inte vad bara... är det här av kommunens invånare? Allihopa. Ja, det bor 28 000 i kommunen. Ja, just det, men det av röstberättiga är det ungefär 13%. Wallininstitutet, 2-3 veckor innan kommunfullmäktige debatten gjorde publicera i både lokaltidningar, Ludvika Nya och Dalademokraten, resultat av en opinionsundersökning. Och då hade vi 60% av folk som sa nej till den nuvarande alternativ 4 och 20% som stödde den. 20% som inte visste då, eller så, eller inte. Ja, just det, exakt. Ja, 20% som hade inte bestämt sig. Vad sa då kommunfullmäktige om kravet på folkomröstning? Kommunfullmäktige sa nej. Vi går in till en av Socialdemokraternas två starka män för att fråga varför. Ja, det är väl en liten för komplicerad fråga, och lokalt gjorde vi bedömningen på att folkomrösta om. Komplicerad då? Ja, den är ju... Om man vill ha en väg som går alls genom... Jo, men den är ju komplicerad så tillvida att den berör en egentligen bara centralorten, va? Och kommunen är ju, vi är en kommun som är 11 mil lång, va? Mm. Vad ska man, om man sitter uppe i Fredriksberg som är vår utby 6 mil, vad ska jag rösta på i Ludvika? Är jag intresserad av att engagera mig i det?
Det är inte, kanske, det är ju egentligen de som bor efter men skulle inte på vägen som är intresserade av det här. Men skulle inte kommunala folkomröstningar kunna vitalisera den politiska debatten och få folk mer engagerade? För att det är ju inte många som vill vara med i politiken. Med. Nej, det är ju ett stort dilemma. Jag kan är inte det här ett sätt då? Ja, jag törs inte svara på om det är bra. Men du röstade emot? Jag röstade emot, ja. Warren Willie gav sig dock inte. När han inte är fritidspolitiker så är han i databranschen. Så han gav sig ut på internet, startade ett nätverk för ökade möjligheter till kommunala folkomröstningar. Och vips hade han grupper från kommun efter kommun som försökt men gått på pumpen som medlemmar. Hur många är det? 46 än så länge. Det är några andra kommuner som är på gång men som har inte fått nej än. Men 46 kommuner har fått nej. I 46 kommuner har man begärt lokala folkomröstningar och samtliga ställen fått nej. Ja, exakt. Och de har sen begärt att vara med i vår nätverk. Ja. Egentligen, säger Warren Willie, är det inte förvånande att man får nej. Om kommunfullmäktiges majoritet ska godkänna en folkomröstning om en fråga man just beslutat, betyder det ju på sätt och vis att man underkänner sitt eget beslut. Dessutom är det för många politiker bara förvirrande med massa tillfälliga folkopinioner hit och dit. Det är så många aspekter att ta hänsyn till i varje fråga. Så det är bäst att de få som har makten inom partiet, eller partierna i en majoritet, förhandlar med varandra och gör upp om hur det ska vara, säger Warren Willie. Så därför, så länge lagen inte säger att om 5 eller 10% av kommunens röstberättigade kräver folkomröstning så måste det bli av. Så blir det då inte av. Det är därför de har bildat ett nätverk. Vi tycker att det är värt att ta upp de här frågorna och dra uppmärksamhet till att det fungerar inte som det är tänkt. Först kör man till Hudiksvall och sen svänger man vänster där och så kör man så långt vägen går, det började se ut så här. Och sen fortsätter man genom de djupa skogarna och den tunnel nästan som allt avverkat timmer bildar. Och sen på andra sidan där ligger det, demokratins Shangri-La, Svågadalen. I Svågadalen bor 650 människor uppdelade på flera mindre byar. I varje by finns ett byalag, det är inte så konstigt. Det finns 3500 byalag i Sverige. Och vi står här och tittar på friluftsbadet som byalaget i Brännås driver sommartid på ideell grund. Och tänker på vad Björn Elbrandt brukar säga om ställen där demokratin i Sverige fungerar. Det finns en väldigt bra demokrati ute i till exempel byalagsrörelsen fungerar oerhört bra. Det är visserligen sällan partipolitiska diskussioner som förs där. Men det finns en vilja, en förmåga, en lust att ta hand om sina egna öden och att hitta gemensamma och praktiska lösningar. I Svågadalen har man dock gått ett steg längre. Man har direktvalt en nämnd som fungerar som en kommundelsnämnd men där partipolitiker inte ska vara med. Man valde några man hade förtroende för bara. Marianne som jobbar på barnomsorgen blev ordförande. Torsten här blev också vald som en av de 7 i Svågadalsnämnden. De har 9 miljoner i kassan från skattepengar. Och så sköter de det mesta i Svågadalen. Hur skulle det vara om du var partipolitiker med? I nämnden? Ja. Ja, jag vet faktiskt inte hur det skulle förändra. Det vet jag inte, men... Ja, de har ju följer sitt eller program. De har ju partipolitikerna. De har ju ett program som de följer. Vi är ju står ju ensam för vår beslut. Mm. Så att det kanske kunna vara lite olika, lite skillnad. Jag vet inte hur det skulle påverka. Du saknar dem inte i alla fall. Nej. Och saknar ni inte det i nämnden? Partipolitiker. Nej, jag tycker inte att det är nödvändigt. Inte för oss i alla fall, utan vi har ju samma mål för ögonen. Det är ju Svågadalen, att det ska bli bra här, att det ska kunna utvecklas, att man ska kunna leva och bo kvar här. Och så har ni rätt mycket pengar då? Ja, vi har en
Vi har en budget på 9,2 miljoner och då har vi ansvar då för barnomsorg, skola och äldreomsorg och kultur och fritid. Och det är pengar som kommer från kommunen så att säga? Det kommer ifrån kommunen, ja. Det står direkt under kommunstyrelsens Vågadalsnämnden. Mm. Och det är inga partier där som försöker driva er åt något håll? Nej, det är det inte. Utan det här är ju ett demokratiförsök som ska få hålla på nu till 2002. Från början var det 2,5 år, men det kändes som det var för kort tid för att utvärdera. Så vi har fått en mandatperiod till då. Vad säger du så här halvvägs då? Jo, jag tycker att det fungerar bättre och bättre. Det är ju så att vi har ju också varit nybörjare. Mm. Så vi har ju måste lära oss ganska mycket också. Har ni inte börjat komma in i såna här ideologiska disputer då? Den ena vill göra någonting i stil med Moderaterna och någon annan i stil med någon vänsterideologi eller så? Nej, det tycker jag inte. Utan vi diskuterar fram och det vi har kommit fram till nu att vi ska göra det är att försöka undersöka några saker som byalagen har tagit fram om vi ska kunna satsa på arbetstillfällen här. Det känns viktigast för oss nu, så det är ju ingenting som vi diskuterar utan det tycker vi alla är viktigt. När vi går runt i Svågadalen och frågar folk vad de tycker om sitt nya styre så svarar de, ja det fungerar ju bra. Bättre än när kommunfullmäktige i Hudiksvall fattade alla beslut, för det var ju så långt bort. Det är glesbygd det här. Så den stora frågan är förstås att hitta jobb. Och medan alla andra delar av Hudiksvalls kommun går med förlust så fick nämnden i Svågadalen pengar över och har planer för framtiden. Nu ska man satsa på att studera om en pelletsfabrik skulle vara en idé. Eller kanske tappa källvatten på flaska och sälja. Det är idéer från de olika byalagen det här. Och här på Skumpa hästranch, där Göran och Ingrid dragit igång med ridning och hästutflykter för turister och sånt, så tycker man att nu har ju demokratin kommit till dalen. Jag tycker makten har förflyttats hit då, där den ska vara. Det har den? Ja. Det är skillnad mot hur det var förut när Hudiksvall höll, bestämde allt då? Ja, till stor del tycker jag det. För att nu bestämmer de ju själva vad pengarna ska läggas. Bryr hon sig om det? Ja, men för barnens skull så tycker jag det känns, upplever det så då. Och en folkomröstning har man redan hunnit ordna. Gullspångs kraftbolag ville bygga 3 minikraftverk i Svågan. Då tyckte vi att det var en så viktig fråga för människorna i Svågadalen så att vi gjorde en liten folkomröstning om det för att verkligen ta in vad människorna tyckte. Och det hittade ni på själva här? Ja. Så det var nämnden som gjorde det? Ja, det var nämnden som gjorde det. Och ni behövde inte gå till någon kommunfullmäktige i Hudiksvall för att få okej? Nej, det har vi inte gjort, utan det var bara en sak som nämnden gjorde för vi ville veta verkligen vad folk tyckte. Och vad tyckte de? Ja, det vart nej. De ville behålla älven som den var. Svågadalen är utsedd som ett experiment i demokrati. Och forskare har varit här och studerat. Och de upptäckte snabbt att en av medlemmarna i Svågadalsnämnden faktiskt var medlem i Centerpartiet också. Aj, aj. Men han uppträder inte alls som en centerpartist, försvarar man sig givet. Sen känner man ju de som sitter där. Och det är ja, visst är för det. Ja, vanligt folk så att säga som man kände innan då, ja. Som sitter där. Så att det blir ju lite annorlunda. Det blir det helt klart. Ja, det var ju skillnad om det var politiker. Ja, det hade det ju varit, helt klart. De sitter ju där utan arvoden och så vidare. Så att de får ju offra sin del för att de sitter där. De har ju ingen ekonomisk vinning av att de sitter där. Så det hade varit sämre om det var politiker? Ja, det tror jag, absolut. Gillar du inte politiker? Nej, inte de som finns idag, vilket det gör jag inte. Det kan jag säga. Men de är bra? De är bra. Mycket bra. I höst, en månad efter det att vi andra har valt våra politiker, går de till val i Svågadalen. Demokratins Shangri-La. Då väljer de på nytt. Några vanliga människor de har förtroende för. Experimentet fortsätter. Sen finns det ett nytt fenomen som... När Björn Elmbrandt gått igenom demokratins alla svagheter, politiker som hoppar av, partier som töms på folk, marknaden och EU som tagit över många beslut. Politikerna känner sig maktlösa och med lobbyisters hjälp kan man med pengar köpa sig politiska beslut. Och vanligt folk säger vi har ingen fungerande demokrati alls. Ja, det brukar vara dags för en opponent. En som kan komma med andra synpunkter. Jag träffade en man här som berättade att han varit politiker och nu hade han blivit aktiv i byalag. Och plötsligt så insåg han att han har massa inflytande som han inte hade som politiker. Och det tror jag att det är vad vi kommer att få se mer av. Att folk alltså tar då, ska vi säga, ansvaret, kommandot över sin egen vardag. Och risken med detta, det är ju då att partierna inte förmår hantera det här.
och att de så att säga blir helt och hållet så att säga avskärmade från den här utvecklingen. Och även ungdomen då med sitt intresse för medier och modern teknik, att de så att säga blir helt avskärmade. Va? Och där finns det naturligtvis en möjlighet att det kommer in någon så att säga politisk entreprenör som lyckas fånga upp det här missnöjet och sen göra det då till en, där demokratin kanske riskerar att bli en hemsko på utvecklingen. Alltså att vi röstar fram då någon form av diktator eller bromsklossar. Så att demokratin har ju den så att säga, risker också, inte bara fördelar. Och tittar vi på demokratins fall i Tyskland när Hitler dök upp, så var det ju inte, Hitler nådde ju inte en majoritet av tyska folket, utan det var fortfarande minoritet som stod bakom honom. Men majoriteten kände att vi kan inte påverka det här, de liksom gav upp, va? De såg Hitler marschera, men de gjorde ingenting åt det. Va? Det var så att säga de demokratiska människornas oförmåga att hantera utvecklingen. Men det är samma analys som du har idag. Att det luktar väldigt mycket 20-tal över Sverige. Politikerna oförmögna att hantera frågorna, växande arbetslöshet, liksom med permanenta någon slags underklass, spänningar i samhället. Medelklassen som inte vet riktigt var de hör hemma någonstans, var de ska ha sina lojaliteter. Så det finns mycket som påminner om detta, va? Och därför hänger det ihop. Det är alltså oerhört viktigt att vi har en stridbar demokrati, att människor som står för de här värderingarna står upp. Annars så kan det ju bli som det blev i Tyskland på 20- och 30-talet. De här grisarna har fått mänskliga arvsanlag. Hjärtan och andra organ förbereds för att passa i människokroppar. En framtida lösning på organbristen. Ja, fullt utvecklat så blir det här säkert större än bilindustrin. Skulle du säga ja till ett grishjärta om ditt eget måste bytas ut? Möt forskarna som tänjer på livets yttersta gränser i reportrarna nästa tisdag. Bakom mig här har jag en klassisk profil, Vinga 4 och fyrbåk. Latitud ska handla om fyrar och om satellitnavigeringen bland annat. Inte bara Vinga 4 med förstås, utan många av världens vackra och mytiska fyrar ska vi ta en titt på. Välkomna då.